hälsar vi våra kollegor den här morgonen välkomna. God morgon. God morgon. Henrik, det är mycket val idag förstås, men det är också så att räddningstjänsten nu griper in i O'boy-krisen. Ja, så är det verkligen. Och när våra myndigheter rycker in, då är det allvar, eller hur? Jag såg ett Facebook-inlägg faktiskt, där de gjort en film då hur man kan göra sin egen O'boy. Med lite kakao och socker och, för att då klara den här stora krisen. Och dessutom så finns det då brandsläckningsutrustning i närheten också, så att man vet hur man ska göra om man då skulle glömma plattan på. Allvarliga grejer alltså. Ja, det är alltså så att det är slut på O'boy just nu, ja, i butikerna, men ska säga, det finns ju naturligtvis alternativ till chokladdrycker. Vi har ju också så här, folk har ju börjat sälja nu O'boy-paket, för det är helt tomt på hyllorna, på Blocket. Vi har några annonser där folk, alltså ganska girigt, hutlösa priser, 19 995. Och den här är såld? Det vet vi inte, men ändå. Så här var folk som direkt insåg att okej, här är en brist och här kan vi tjäna stora pengar genom att sälja O'boy. Det är ganska dåligt ändå, eller vad tycker ni? Är det ett skämt eller är det på allvar? Det är väl lite nyfiken. Är det en stor PR-kupp? De stoppar maskinen med meningen. Jag tänker att det finns någonting bakom det här. Har vi någonsin pratat så här mycket om O'boy? Jag vet inte när jag någonsin uppmärksammade den där chokladrykten. Det kommer ju skjuta höjden försäljningen sen när det väl kommer tillbaka. Ja, man ska vara lite kritisk, men Elton, du är en O'boy-fantast, eller? Ja, jag pytsade in den där 20 000 kronors burken, det var jag som hade köpt den. Ja, nej, men jag har inte de cravings, det craving, liksom kravet efter O'boy idag, men för några år sedan så hade man kanske varit beredd att pytsa upp en liten slant ändå. O'boy har ju varit en del verkligen av ens uppväxt för mig alltså. Mm. Vet inte vad ni andra känner, men jag hörde att du hade den på smörgåsen till och med. Ja, precis. Det fanns varianter, inte bara i glaset utan även liksom rostat vitt bröd, smör och så O'boy-pulver på liksom. Det var, fick bara äta det på helgerna dock, men det var en riktig sån sockerbomb alltså. Ja, Sebbe, du hade lite liknande grejer. Ja, jag gjorde ju alltså så där. Jag hade det på allting, på havregrynsgröten, på glassen. Jag kunde blanda så där så att det blev väldigt koncentrerat, så det blev som en sås. Så hade jag liksom så här chokladsås. Går lika bra med selleri. Ja, säkert. Nej, men vi ska väl också för formens skull säga också att det går ju, och det finns ju andra typer av chokladmjölksprodukter där ute. Ja, kan vi ge en enkät, ringa grillkioskerna, hur många puckon har de sålt? Ja, till exempel. De senaste dagarna. Ja, exakt, det kanske är bra substitut. Vad har du för relation till? Ingen alls överhuvudtaget. Nej, vad härligt, vad befriande, vad skönt. Jag tror aldrig jag har ägt ett paket. Nej. Så att jag vet inte. Du har aldrig ätit O'boy? Nej, jag tror inte det. Det var fascinerande. Ja. Ätit och ätit. Eller druckit, kan man väl. Om man inte äter på mackan då. Som ja, just det. Ja. Mm. Du då? Jo, nej, men jag har ju barn. Ja. Så att det är en stapelvara faktiskt. Ja. Men det går ju att röra. Har du märkt av att de är lite mer stingsliga nu när de inte får tag i O'boy? Ja, men de har faktiskt lärt sig det där. Röra ihop socker och choklad och få till det ändå. Ja, det är så. Mm. Ja, men det är väl jättebra. Vi ska ju, apropå det, vi ska ju faktiskt göra egen chokladryck sen. Mm. Vi får tips av Sebastian Baudet som kommer hit senare idag. Stillar vi vår abstinens, så ni får hänga kvar.